Vi har kommit fram till kvällens långfilm, nu som heter Orka, djupets hämnare. Innan vi drar igång den så vill jag påminna om filmen som vi visar i kväll. Klockan halv tio så gör en av de stora superhjältarna entré. Det är en kille i blå trikåer, klarröd mantel och ett stort S. På Hans ärkefiende Lex Luthor har i vanlig ordning onskefulla planer som måste förhindras. Det är naturligtvis Stålmannen som jag talar om. Och nummer två i raden av filmer visar vi alltså imorgon kväll klockan halv tio. Men nu till kvällens långfilm. Det ska handla om späckhuggare och hämnd i Orka, djupets hämnare.